Hejsan, Tobbe här. Det är den 15 maj och vi ska ta en titt på Tele 2 som ser jättespännande ut. Vi ser att vi har en hårt spänd gummisnodd och vi har dessutom cyklerna med oss. Vi ser även att stokastik är på väg ner kring en nivå där vi kan börja tänka på att köpa igen. Det är en helt platt primärtrend. Jag fick faktiskt en fråga här på morgonen om det var dags att gå in i Tele 2 långsiktigt, och det är det absolut inte. Inte ännu. Det är kortsiktig handel som gäller så länge primärtrenden är platt, även om det börjar ordna upp sig för lite mer uppgång. Men vi har en bra bit kvar innan 100 dagars glidande medelvärde har tagits upp över 200 dagars, och 200 dagars börjar visa en tydligare riktning uppåt. Och vi ser dessutom när vi tittar på 50 att 50 dagars är på väg att vrida över negativt, och det skulle i så fall läggas i den negativa vågskålen. Hur som helst, så efter utdelningen så har aktien fallit ner till den här stödnivån, och här är det helt klart intressant att leta efter positiva omslag. Jag skulle faktiskt vilja påstå att man kan köpa den här redan på öppningen, förutsatt att OMX inte klappar ihop eller faller ner allt för brant idag, så kan man köpa den här redan på öppningen. Men vi ska kliva av kring den här nivån här uppe, 24% nivån av det här gapet, även om man kanske kunde tycka då att ja, men den har väl potential att ge mer. Absolut, det har den, men jag tycker inte att det är tillräckligt starkt, utan så fort vi ser minsta tendens till att momentumindikatorerna mattas av och den här nivån här uppe närmar sig, så tycker jag att man ska kliva av. Skulle 200 dagars glidande medelvärde punkteras, skulle vi lägga stoppen här nere någonstans vid 78,75. Och då kan man tycka, men det var väl inte någon vidare risk-reward. Nej, det är det inte. Men edgen eller förutsättningarna för en uppgång är så pass goda så de överväger, och därför kan vi ta en större risk, för vi har en ganska bra hit rate på den här formationen. Så därför kan vi definitivt ta och våga lite mer för att vinna det här. Någon kan tycka att det är fjuttigt, men det är ändå över 3% på förmodligen några dagar, så det ser bra ut.